Hej och välkomna till en ny video. Det där var lite konstigt om ni såg den där smällen. Och som ni vet, vi är tillbaka i Build a Boat for T-shirt. Men ni undrar såklart vad Morgan är. Och det kan ni få reda på snart. Först måste jag bara fatta vad bra. Så, ni undrar såklart vad Morgan är. Och han kommer nog snart. Han sa att han skulle komma med sin lilla båt. Ni kommer ihåg, vi har kört det här innan. Jag blir bombad. Upp, där kommer han med sin gamla båt. Körandes på min plott. Som vanligt. Okej. Som vanligt, bara så ni vet, vi har inte kört på de här kontona innan. Eller det verkar som att jag har gjort det på något sätt. Ja, men det har jag inte. Alltså. Hoppa av Morgan, hoppa av. Jag börjar bygga på båten Morgan. Ja, jag kommer sen. Jag ska bara dö och sen kommer jag. Jag ska göra. Vi behöver inte en så bra båt, eller? Nej. Eller? Nej. Yes. Vi behöver inte heller en pansarvagn som skjuter på oss. Tänker jag, eller vad tänker du? Ja, det blir nog perfekt. Att slippa den, ja. Vad är det här? Kan den bomba sönder båten? Jag sätter ut den ändå. Nej, jag vet inte vad åker dit bort här. Nej, det får vara här. Jag får kolla. Jag vill verkligen inte kolla åt rätt håll. Nej, den får kolla så. Uppåt. Vad är ens det där? Jag vet inte. Och sen lägger jag en liten dörr här. Så, och sen måste vi bara bygga runt här. Har ni kollat på Mello? Ja. Det är bra det. Vem hejar ni på? Så, skriv det i kommentarerna som inte finns. Ja. Skriv gärna det i kommentarerna som inte finns. Än. När vi blir vuxna finns det. Det är kanske en liten konstig båt. En dörr och typ inga väggar. Så. Oj. Då får jag bara en motor. Man vill ju ha fler liksom. Bara värsta motorbåten. Eller blir det motorbåten då. Men här får man hoppa in. Och jag kör. Så då sätter jag min stol här. Och jag då? Och du sitter på den här lilla pallen. Nej. Sån. Då kör vi då. Nu kör vi! Yes! Där åker din båt. Det är snabbare. Det är vårat intro. Det här var vår första video som vi faktiskt gjorde på kanalen i det här spelet. Ja, i det här spelet. Inte hela. Eller nej, jag menar. Det här var första videon vi gjorde på den här kanalen. Vi har ju haft Mariva också. Våran gamla kära kanal. Men vi behövde göra Mariva 2. Nej, det går typ lika bra med Mariva 2. Mariva hade 20 prenumeranter, vi har typ 25 på den här. Så kolla gärna och så om ni ännu inte har gjort det så kan ni liksom ni kan vara med och bidra till en till. Så blir det liksom +1. En till av vad? Prenumerant. Så man kan liksom räkna så här. Man behöver nog inte papper. Det vi har +1, då blir det mer. Smart va? Ja. Den här kanalen är till för att vara konstig bara så ni vet. Hoppas inte det där tåget kommer igen. Kom du ihåg det? Godiståget. Vi är framför godiståget. Oh shit, de skjuter baseball här.
Vart ska vi? Det var jag dog. Ja, då har du sett det här. Men du dog ju också nu. Har du sett det, ja. Där borde jag fått lite mer av. Och man fick 40. Där var det jag och Morgan 40. Ja. Ska vi se här. Nice. Nu ska jag bara kolla på menu. Nu ska jag bygga en båt. Jag ska köpa en. Jag ska Och alla spara till att köpa tittare, en 45. om man vill köra det här, då har vi söker- tyvärr ingen kod man kan lägga in. Men det är bra då. Eller jag kanske kan lägga till en länk i beskrivningen. Vi får se. Jag Det menar, kan så vara vi har ingen egen kod som man kan använda. För att vadå? För att få en bättre grej typ. Nej. Fast det kan ju ingen göra. Det finns inga, man kan inte ens skriva in koder här i det här spelet. Alltså jag har fan... Nej, sånt får man inte säga på YouTube. What? Varför åker jag bak? Morgan, bara så du vet att vi inte är du. Måste vi bara tänka på lite. Vi tar alltid musik från Duno. Eller, Vi ska bara jag är ju Duno. Så vi får liksom, för jag är Duno. Vi ska bara basta. Här Om ni inte kommer visste det så är basten det och faktiskt bastar. jag som har ju Duno-kanalen. Även för att jag ljuger nu lite nu. Men... Och Bara Vi ska- bastu skit. här kommer Skita. Bara skita. Bara. Här kommer Sätt. Men kan jag bara Basset. pricka någon gång? Bass. Här kommer nej, jag prickar aldrig. Här. Ska Morgan sitta? Nej. Morgan, du ska Här sitta på en kommer- sån här liten palla igen. Här kommer. Morgan, gillade att sitta på de där pallarna? Här. Hur går det? Här. Här. Hur går det, Morgan? Här är en liten dörr om man skulle behöva. Här. Hur går det? Jag sätter en motor där. Och sen behöver vi en liten stege. Boom. Så man kan stå. Morgan, du kan klättra på stegen också om du vill. Och så hoppa och så sätter vi ett Här. utkiksstöd. Oj, nu orkar jag inte. Boom. Här kommer bastun. Hej, bastun. Morgan, du ska känna. Jag ska bara sätta Men en- varför har det en sån här liten steg? Och ett sånt här högt tår. För att det var det jag hade. Du kan sitta på såna här också om du vill. Jag sitter lite. Iva! Nu kan jag inte. Så nu. Då sitter du lite extra säkert. Och sen ska jag också sitta säkert såklart. Du får dem i kronor. Och sen får jag en sån här över mig också. Så, då kör vi. Vi brukar alltid ha konstigt här, men... Varför har du en knapp? En knapp. Nej, en knapp. För att trycka. Jag kan inte trycka. Nu vill jag launcha. Ska jag trycka clear all då? Nej, då ska du ta bort den. Ja, just det. Nej! Iva! Så. För ramlar så mycket av. Jag är mycket jättesäker på det här. Jaha, det där var ingen knapp. Vad händer om man trycker på dig? Här på den. Oh. Iva, vi kan inte hålla på med det här. Jättebra. Jag hoppar av. Eller försöker. Så. Jag fick Jag 8. hade byggt så mycket. Jag kan i alla fall köpa en sån där. Bye. Ja. Vad är något bra? En lyxstol. Som du ska sitta på. Jag kan inte ha en sån. Child life for me. Här. Du Jag ska försöka bli mycket snabbare på att bygga mina. Nej, just det, var nu typ längst. Mina båtar.
So launch, yes, sure. Nu behöver vi inte... Nu, Morgan, vi gör inte en så svår bort den här gången. Inte så där väl. Nej. Nej. Vi har inte en sån krånglig båt. Vi har bara en kista där. Morgan, sätt dig i din lilla stol där. För jag kommer bygga lite på dig. Det var det jag ville att du skulle sätta. Men alltså Ivar, det där kommer ju åka av. Nej. Jo, men... Hur hjälper det med betong på sitt huvud? Du får ju mycket säkrare. Ja, men jag får köra den. Inte ska de... Du får också lite säkert här. Men jag behöver ju något framför den här grejen också. Jag försöker bygga så bra jag kan, Morgan. Det är faktiskt lite svårt. Nu behöver vi bara bygga. Ursäkta att jag viskar, men jag bara är lite ansträngd här. Det är lite svårt att bygga. Jag behöver anstränga mig väldigt mycket för att bygga den här. Det är inte så direkt att jag bara klickar med massa block. Så kör gärna där! Och ni minns. Så om det till exempel om vi till exempel nu har 26 och ni finns och ni tappar då kan man räkna plus 1. Och då kan man liksom bara boom, prenumerera. Så blir det en mer. 27. Och sen om alla i hela världen gör det så har vi till slut 8 miljarder. Och då är vi de bästa youtuberna i världen. Eller det är vi redan, men... Så kör det här spelet också. Och claima sån här kungagifts. Men inga gifts. De går i alla fall att öppna. Alla gifts går att öppna. Bra. Nu behöver jag bara simma förbi han här pirayan här. För jag är inte direkt kompis med pirajor. Där åker din bil, man kan. Han cleanar vägen. Vi är snabbare. Varför gör du så? Det är att vi har vårat skydd. Eller hur? Det funkar jättebra vårat skydd. Det här är ju bästa du ska nog inte testa. Nu är vi på benen igen. Eller på motorn igen. Jag får ta så många så. Jag claimar alla gifts här. Så det är många gifts det. Där var jag. Ska jag claima alla gifts? Det här är lite galet spel. Så se om ni kan vinna över oss att bygga. Om ni kan bygga en bättre bil än den här som aldrig går sönder. Förutom om man åker in i för många grejer då. Och man måste komma ihåg att öppna alla gifts. Men eller det hjälper inget. Jo, det är det. Man får öppna gifts. Och några snart känns det som att motorn åker. Minns du den gången vi två körde och så åkte motorn av? Fast det var inte på de här kontorna. Det är ändå ganska, det är inte så långt kvar innan man vet att det är. Men det tar en stund. Det är bäst att bara låta den vara. Ja, man åker snabbare om man bara låter den vara. Om man är upp och ner då. Om du har motorn i vattnet så går det ju snabbare att använda motorn. Men annars förstör den bara. Då blir den bara så. Så åkte jag bakåt precis. Nu är vi på nästa värld. Så där långt har vi aldrig kommit. Här. Att man kan claima. Nej! Nu är det bara att claima alla gift. Jag dör snart. Ja, men. Ivar. Yes! Nu Ivar. Nu är den bra. Det är alltid ditt skydd har åkt bort. Jag har jättemycket skydd kvar. Nej, nu börjar mitt skydd också åka bort. Jag riskerar på mig. Ivar, vi åker baklänges. Nu på
Då kan vi spela piano här. Vi kan ju spela piano, Morgan. Det var jag riskerar. Jag bara öppnar giften. Morgan! Sätt dig på din stol! Nej! Han ska döda motorn, då hade du vaknat. Ja, ja. Jag vill bara se hur långt jag kan komma med den här söndriga bilen. Bilen på. Min hand åkte av. Men det var då, du är så lucky den. Oj. Jag har ingen hand. Och inget ben heller nu. Det var du är så lucky, den där lilla blocket tar ju bort det på allt fast inte kan. Jag är ju snart på sista ön. Nej, inte den här. Den är jobbig. Nej! Det var ju en mina dock. Oj. Oj, jag kom ändå ganska långt. Hur mycket får jag för det? Jag fick 48. Jag fick 64. Och 3 sådana man kan claima. 2 sådana man kan claima. Jag fick 5 olika claim gifts. Och så kan jag göra så här. Jag tror man bara behöver ett block egentligen. Och så går man till rare och så trycker man buy. Har du tänkt på det? Och så får man det här. En ratt! Vad ska jag använda? Men ni var? Det här har jag inte tänkt på. Va? Jag har inte tänkt på det, men jag kanske kan bygga jag kan nog bygga en båt av ett block och sen motor och sittplats. Boom, boom, chicka, chicka. Och vi kan bygga en båt av några block mer bara. Alltså Iva, vad är det där? Det är en motor som ligger där. Jaha, det är väl din gamla motor. Det är väl någon av dina motorer. Ja. Du som har så många. Det kommer ju alltid hit, men jag bara förstör alla mina. Dina åker runt. Så, här var en bra färg. Nej, nu när det ställdes upp. Ser du nice båt vi har? Mm. Jag behöver bara få den. Sätt fast min båt. Nej, Morgan, nu förstör den. Okej, hela båt. Alltså. Nu försökte runt på land. Vad hände med det där? Det är våran motor. Den åker automatiskt nu. Eller den gjorde det. Jag hoppade av och sen bara boom. Där ska du sitta. Det är en jättekonstig båt. Motorn ligger där i mitten. Jaha, det är för att den inte ska gå sönder som den gör. Eller? Ja. Det var då riskerade du typ mest. Nå, vad nice i båt. Vad nice. Plötsligt blev den jättenice. Plus bara, vad är det här för båt? Och sen bara, nå, vad nice i båt. Jag måste skydda motorn. Den är viktigare än oss. För vi klarar oss om inte motorn och sånt. Okej. Sen har jag någon mer block. Säg till om ni ser kolpar. Då är ju såna. Bort. Ska du inte ta allting som du har eller? Och sen har du ju de här bara gipsarna. Så det kommer bli så nice i båt. Vi får så försvarade. Dörrar om man behöver. Och sen sådana knappar som blir, men när man går på dem så bara blomp. Blomp.
Och sen har jag någonting kvar. Ja, jag har massa sådana. Jag har 4 sådana, en sån kvar. Och massa sådana här Och träblock. en sån. Och En sån. Ja, Morgan, kan inte du sätta dig här uppe? Nej, för jag kommer inte ut. Eller jo, det kanske jag gör. Eller nej, jag kommer inte ut. Ja. Nu sätter jag mig inte. Ja, nu sitter jag igen. Så bra. Och sen har jag en sån. Och sen har jag en sån. Och sen har jag 4 såna. Det känns inte som att den här potten kommer bli så bra. Nu kör vi när alla dina block har lagt. Och det har de. Nej, det funkar ändå. Den funkar ju. Jag kan ju styra den, kolla. Jag tror inte det kommer klara sig för en stång. Jag tänker på att den är kanske lite bred. Ja, men då är det stången som tar damage. Ja, så nu är stången borta. Jag sitter där. Jag öppnar giften. What? Vad händer? Det var jag. Jag sitter i mitten av allting. Jag vet inte, du har mer försvar än mig. Kolla mig. Du är där. Ja, ska vi claima alla gift igen? Nu kommer jag att dö snart. Japp, jag tog lite damage. Nej! Det funkade inte att försvara motorn. Jag vill åka utan motor. Nu kan jag inte styra någonting. Och inte jag. Var där inne. Jag är inklämd. Morgan, nästa gång ska jag åka till dig. Så ska du bjuda bort det. Köp någon bra gift. Först. Eller någon bra sån här. Köp någon bra. Du, för de pengarna du har fått. Köp något bra. Och så får jag åka in så. Men Iva, du kan ju bara lägga den där stolen längst bak i båten. Den körarstolen. Du behöver inte lägga den längst fram. Men du får inte döda mig först för det. Vi har ändå klarat oss ganska långt typ. Så ska vi få musicvärlden. Kolla. Nu kommer hela skiten. Det var här sitter jag. Så. Jag tror inte ens jag har öppnat alla gift sen. Du, Ivar. Jag ska hoppa av. Men gör då. Så. Hur många fick vi? 40. Okej, Morgan, jag kör dig igen. Jag får något extra bra. En flagga. Ja, bra. Nu vet jag hur jag ska bygga min båt. Tack för tipset. Morgan. Alltså Morgan, du ger mig värsta tipset. Men du får inte döda mig direkt för det. Lägga mig långt från. Och så bara bö. Nu kan jag få se. Nej, jag vill inte sitta längst upp. Men. Och vart ska jag sitta? Sen har jag några mer block sådana. Så ska du sitta. Här är en båt, säger jag. Vilken båt? Det ser ut som ett flygplan. Men Nu kör vi.
Ivar! Du kommer dö direkt, Morgan, om du inte sätter dig. Ivar! Det här... Men! Ivar! Nej. Ja, där skickar jag din gamla båt. Där, sätt Nu dig har i jag den. den. Sätt dig i den. Då kör vi. Morgan! Vi åker bredvid varandra. Ja. Kom nu. Jag har lite säkrare båtar där. Kan man säga. Inte riskera motorn. Inte riskera motorn. Jag kommer komma till nästa värld för dig. Oj shit Morgan. Det börjar bli dags att avsluta videon. Vart är du ens? In på min plats. Snart. Så hej då 16.